Är du en spelare som har problem att svinga utifrån och in? Då är det här en övning du kan ta med dig och göra på ranchen, på banan eller varför inte hemma i vardagsrummet. Vi kör igång med en gång. Hej, Max Persson här på mspgolf.se och varmt välkommen tillbaka. Jag ska dela med mig av en relativt ny favoritövning skulle jag kalla det, för bara att träna bort ett utifrån och in svingspår. Egentligen vart som helst du är, utan att slå golfbollar, men du kan också göra det med att slå golfbollar. Innan vi kommer dit skulle jag däremot vilja be dig om lite hjälp. För att hjälpa mig att nå fler golfare där ute och fortsätta få mxbgolf.se att växa skulle betyda väldigt mycket för mig om du vill gilla videon. Varför inte prenumerera på YouTube-kanalen om du inte redan gör det. Och berätta gärna i kommentarerna här under vad du tycker om den här videon och vad du skulle vilja se i framtiden. Och med det sagt, låt oss snacka lite utifrån och in. Utifrån och in, vi alla känner igen dig, jag svingar klubban utifrån mig, in emot mig, det blir de här kraftlösa träffarna som gärna kanar lite ifrån mig, eller ordentlig pull, det är ett tråkigt slag, det är någonting vi alla vill slippa, men det är också någonting som är väldigt, väldigt vanligt. Det finns mängder av övningar där ute för det här och jag vet inte hur många på kanalen redan, men ingen som är riktigt så här effektiv när det gäller någonting vi kan göra på banan, hemma, på ranchen, vart som helst för att förtydliga vad det är vi vill göra. Just det här med min hjärncheck, så vad jag kommer göra utöver det är att ta fram min pitching wedge. Som jag sen kommer att placera nu under min främre tå. Så jag ställer min klubba så den pekar i slagriktningen. Jag ställer min främre tå på. Som vi ser där. Jag kommer backa lite grann. Där har vi den så jag kan stå och slå bollar. Och vad den här nu gör, den ska vara i slagriktningen praktiskt taget. Och vad den här nu gör är att den helt enkelt pekar dit jag vill slå bollen. Det här innebär alltså att om jag skulle svinga mot den här bollen, svinga klubban utifrån och in, då träffar jag min egen klubba, vilket ingen av oss vill göra. Det den egentligen gör också då är att förtydliga vad jag vill att klubban ska ta vägen, alltså borde gå. Klubban jag håller in går förbi klubban jag står på och det innebär att jag svingar klubban betydligt rakare. Jag har än idag inte träffat en golfare som har lyckats svinga klubban utifrån den vägen och sen undvika klubban som vi står på. Utan jag kommer få ett resultat av att jag redan på vägen ner mot bollen eller mot träffen börjar styra upp svingspåret. Så det du kan göra redan utan boll är ju kort och gott att stå här och träna. Lugna fina svingar till en start där vi känner att vi kan svinga bak, fram, utan att träffa klubban här framme såklart. Vi kan börja till och med små svingar, bara för att känna av vad som händer. Där någonstans. Sen större svingar med mer fart. Och naturligtvis kan vi också slå bollar härifrån. Återigen, var väldigt varsam när vi har en klubba där framme. För det har hänt att spelaren har träffat den. Men tar vi det här lugnt och fint. Så kommer vi troligtvis klara oss alldeles utmärkt. Så målet är ju helt enkelt att vi får klubban att passera bollen. Och sen fortsätta framåt i slagriktningen. För att vara tydlig är det helt okej om det ser ut så här. Att när jag slår bollen. Så kan klubban ramla ner. Det gör absolut ingenting för det kommer troligtvis ske efter det att du har träffat. Men det vi är ute efter är att den står där. Förtydligar i vilken riktning vi vill att klubban svingas. Och som sagt att göra ett par repetitioner med det här varje dag hemma. Där vi hjälper till att bara okej, däråt ska klubban Max. Ska inte dit, den ska däråt. Kan hjälpa oss otroligt mycket. Det här har hjälpt så många spelare jag har coachat det senaste året. Och jag tycker det är dags att det hjälper dig också. Jag hoppas att du tycker om det jag gör här på mxbgolf.se och jag hoppas att du vill hjälpa mig att sprida ordet av mxbgolf.se till fler golfare där ute. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.